Tack herr talman, herr rådsordförande. Gott att se er här. Utmaningarna är många I denna stormiga tid. En svår ekonomisk nedgång, osäkerheten kring Lissabonfördraget och förhandlingarna inför klimatmötet I Köpenhamn. Ni har att göra. Herr statsminister, några viktiga punkter. Ni har också att övertyga era kollegor I rådet att protektionism är en styggelse. EUs styrka är öppna gränser och frihandel. Statsstöd för att rädda bilindustrin är inte lösningen. Finanskrisen pockar på en global nyordning, men regelverket måste vara balanserat, utformat utan överreglering. Statsministern, I höst, som några har sagt här, måste EU komma en bit närmare en anständig asylpolitik. Energipolitiken, precis som några har sagt, kräver både realism och solidaritet. Inga nya gaskriser, inget ensidigt beroende. Talman, internet, det var en viktig fråga I valrörelsen. Sverige har här ett stort ansvar för att föra det så kallade telekompaketet I hamn. Rättssäkerheten ska gälla också I den virtuella världen. Jag hade hoppats, herr statsminister, att parlamentet under denna session skulle godkänna utnämningen av herr Barroso för en ny femårsperiod som ordförande för kommissionen. Nu blir det inte så. Det beklagar jag. Nu är inte tid för EU att ägna sig åt institutionella maktstrider. Nu är tid för politiskt ledarskap och handlingskraft. Till sist, herr statsminister, euron har visat sin styrka. När tror statsministern att vi I Sverige är beredda att bli fullvärdiga EU-medlemmar och ha euron också I våra fickor? Tack och som vi säger I mitt parti, lycka till!